No, ay, det skulle inte vara här någonstans, sa de. De har röjt dåligt här, tycker jag. Och han vänner då. Vilken stan. Ska de köra här då, fram och tillbaka? Ja, då var vi på gång igen. Så vi väcker grabbarna här ute. De måste över till garage idag. Fint. Hallå! Hallå! God morgon. God morgon. Fan vad den luktar illa. Vad har du i den? Jag hade fundering på att gå och lägga mig i soffa faktiskt. Det hade jag. Som att vakna på havet. Nej, vad fan. Vad sa du att? Man fryser om näsan. Hur kan man frysa om näsan? Vad är det vi ska göra idag då? Jag har inte förklarat det än. Vi ska ner till Halmstad på sån här beach race, enduro. Jävla idiot i det. Jag går upp så här tidigt en lördag. Men du är ju som det. Jag är inte viro för. Och sen då, efter det? Nu ska vi på dejt. Ja. Man svikar. Du ska vi åka go-kart. Jaha, go-kart med? Ja, först ska vi äta, för jag är redan hungrig. Ja. Har vi bokat go-kart? Nej. Nej, det har vi inte, men vi får väl se hur det blir då. Ja, här är den nya biken då, bågen. Rev ur motorn här i veckan. Ska få sig en liten balansering och lite vikt förhoppningsvis. Så det blir fint, det är det jag har hunnit med. Den är han jävligt stolt över. Omprogrammera box ifrån Boris hemservice. Och i borden. Det blir fint. Looking forward. Vad goda nabbar han har på den nu. Freddy. Han har aldrig varit piggare. Jag måste pissa i alla fall. Nu ska han igång och serva här på morgonen. Ja, lite goda grejer. Nej, nere. Nej, går du undan? Ah, det går så massor här! Där sitter de. Står filerna. De undrar vad de diskuterar. Annars ligger det framme. Jag vill ha en toast. En toast? Ja, ett gäng. Jag vill in på tappen och ha en kurv. Häv upp han nu då för fan. Det är så man ska hålla på hela tiden. Ha? Nej, men vad fan. Ja, nu så. Nu blir det frukost. Ta den här rondellen. Ta den här. Det blir enklast för det är närmast. Att han hörde om det. Det blir toast, det blir det. Mercedes, det är bra bilar, men mugghållare, det har de aldrig haft en fundering på en gång. Underlägget är med, eller kartong. Lägg den i knät. Där. Jävla aggressiv. Nej, nej. Ja, då är vi alltså på väg ner till Halmstad här då för att kolla på lite motorcyklar och grejer som ska ner och köra där på stranden. Vad har du för åsikter kring detta? Jag har funderingar på att det kan nog gå rätt så tungt, för det är rätt så fuktigt i Sanna, va? Väderprognosen har ju inte sett lovande ut den senaste halvtimmen här. Nej. Men det ser ut att spricka upp bort i kanterna. Vårväder alltså. Vår, ja just det, våren. Ja, det är ju risk för att det kanske blir dammigt i eftermiddag. Det vet jag ju inte. Ja, det kanske torkar upp och blir rena Sahara där ute på stranden. Ska vi ha här? Ja, du bränner soppa i alla fall. Nej, ja, jag trodde på en var där borta. Det borde vi kanske. Då borde ju starten vara där. Det har vi inte. Eller om den är där. Vi är på väg bort och tittar, ser du.
Vi vet inte själva. De kör mastervarv här nu. Det är mastervarv här nu. Mastervarv. De kör uppställningen och startar 3 och 3. 10 sekunders mellanrum har de. Det är för att det inte ska knö så fruktansvärt på banan, va? De sa skoj, säger de. Det är huvudsaken. Han har en spann på huvudet där bort. Oj. Helvete, eller? Ja, här kommer gubbarna. Här har vi Leon som nummer 3 till och med. Tyvärr så var det bara mastervarv nu, men Leon nummer 14, han kör över mållinjen om på säck. Hör du väggen här borta förresten? Nej. Ja, nu är 65-85-klassen här nu då. De ska ta och dra iväg på den första repan. De har bara varit och värmt upp banan lite grann då, va? Så då har vi Leon nummer 14 här. Det är han som vi hejar på idag. Alla åker ut, alla åker ut. Vi ska starta 3 och 3 här och så ska de köra bort och så ska de köra. Skulle de köra varv? Vad sa Leon där? Han var taggad. Något så fruktansvärt. Han såg det när han körde med förra gången. Ja, han drog ju. De startade 3 och 3 så sa han, nu startar de 3 och 3 så du vet. Vääääää! Drog han med en gång. På första. Ja. Han stod där i tredje startlig. Ja. Det är gött, en 65, han tar 85. Jättra vad gott det gick. Nu kommer nästa. Älskar det. Han pumpgasar den. Nu kommer jamman med. Inte ett släpp på han haft här borta. Lyssna här. Nej, det är ju som man skulle vilja köra 85 istället. Fruktad, här kommer nästa bit. Det är gött det då. Det är han ju. Ja, visst. Jan Banan. Är det? Böld med getingsfestival här i Halmstad. Ja, de drar satan gör de. De här mikromänniskorna är fan inte rädda. Småmänniskorna. Ja, visst. Ja. Det där är testosteron i sådana små. Ja. Han tar rätt lugnt här nu. Hallå! Det är så jävla gött. Kom igen Leon! Kör lugnt. Den öppa. Jaha. Välkommen. Hur känns det då? Bra. Var det kul? Ja. Ja. Det var full mutter hela tiden, ja. Ja. Jag får inte skita här, Eddie. Nej, det var koskit där. Ja. Ja, var det koskit? Ja, det var det. Ja, kul. Ja. Första gången du kör det? Ja. Ja. Ladda på redigt. Ja, det är det som gäller här. Ja, det är det som gäller. Nu står vi här med Jan Banan och hans pojk Leon. Hur känns det idag? Ja, det känns väl bra. Ja. Ja. Beach race på schemat. Ja. Bölgetingsfestival. Kan man kalla det, va? Ja, det har gått gött idag. Vad för placering kom du på? 5:a. I totalen? Ja, det är riktigt bra. Nej, grymt vet du. Det är små hjälp på en sån liten, vet du. 65:a var det, va? Ja. Ja. Jo, men. Det gäller inte att vara blyg. Det gäller att bara dra på från början.
Det är bara att hålla trötten uppe. Ja, det är inte blivit bra. Jag har fått lära mig från start. Ja. Ja, det syntes ju. Det var lite försprånget där, men det gick ju an. Höll du på tjuvstart? Nej. Bara på längden. Det är inte helvärd. Nej, men då hoppas vi att du går vägen resten av dagen här. Ja. Du får visa grisen. Ja, va? Nu måste vi komma och visa. Häng med nu. Ja. Ja, får jag hoppa in där. Nu ska vi få se på gris här, ser du. Ja. Vad går det där? Ja, nu ska vi titta på grisar här. Där ja, du! Har du berättat varför den ska sitta? Jo, den ska göra som ett svin. Ja, och det gjorde han nu. Det är ju bevisligen. Det är tack vare skinnet i baksulorna. Ja, men. Tack så länge. Vänta, de får komma åka här då. Vad har vi här? André Fransson. Var du kommer ifrån? Ifrån Skene. Nej, jag är Örby. Örby. Ja, det är bättre. Det är bättre. Ja, bättre jag åker. Ja, men då får vi tacka för detta. Ja, tack. Det blir det. Då står vi med 711 här. Namnet två. Jonas Rydberg. Rydbergan, ja. Du är laddad, hörde jag. Du, ja. Fast du är 10-15 år sedan. Ja, men då börjar det bli dags. Ja, det har vi funnit ut kräkt det mesta. Men... Får vi hoppas det går vägen. Tack. Vägg iväg. Sanden. Ja. Pappa, du kör skiten ur sanden. Sanden kör skiten i mig. Så kan det vara. Hallå. Vad heter du? Och du står längst bak i ledet. Jajamän. Hur känns det? Jävligt. Ursäkta bananen, men vi har lite dålig budget. Nej, men det är jag har en till här. Lycka till. Tackar. Här har vi en laddad kille. Förlåt. Är du laddad? Ja. Ja, så det blir kul. Ja. Ja. Kör hårt nu då. Tack. Är du laddad? Ja. Ja. Blir skraj detta? Ja. Ja. Kör hårt. Det är ju det du ska säga. Ja, just det. 85 och 125. 85 och 125. Åh, oh, det är gott. Då går det gott. Nu då. Nu kommer de här. Ranger stolar det annars eller? Det är sån här runnigårdor. Runnigårdor. Det hade varit gott med el nu. Ja, lite ja. Tyst och skönt ja, här ute. Sånt jävla väsen. Ja. Det blir trångt över första knöret där. Ja, det är lite. Filmar du nu eller? Ja. Fan. Vem fan har gett dig tillstånd till det? Ha? Prata. Om du pratar svenska. Vad svenska? Ja, nu får vi filma här för de ska starta. Ja. Det är ju inte konstigt att mikrofonerna inte fungerar som de ska. Ja, det blir nog bra. Nej, det här löser vi. Det här var ute... Nej. Ja. Har du fått i dig någon sån här? Alltså? Det är ändå mellan. Han är ju förbannad. Du får då äta upp. Nej, jag vill inte. Till att börja. Varför vi skulle köpa en i hopp. Du checkar ut ens en tredje. Nej, men du har inte orkat. Jag äter om du betor den själv. Jag tar varsin. Ät nu, Riga. Nej.
Du åker inte hela vägen hit för att du ska sitta här och plippa på telefon. Jag tror jag har typ 90. Jag tänker att jag har 10. 2 kilo. Alltså skriver du alltid så långa meddelanden? Ja, om ett elfel på motorcykeln. Ät, alltså ta ingen snus för då kommer du inte äta mer. Nej, jag har ju sagt att jag inte ska det. Ska du ha låda med jävla? Spannen. Ja. Är du nöjd med ditt val? Nej. Ja. Så beställer man en jävla början med en som man tänker ska äta som en jävla häst, men det gör jag inte. Det var jättebra att säga då. Jag är ledsen om du... Jag har sårat dig. Du säger det för fan en pöl med flöt där i botten. Det där ser gött ut. Mm. Det blir perfekt. Åh, vi fan vad luktar det. Kan du ha som fyllig i grunden sen? Jag tänker att det är bättre bra. Ja. Och bakhjulet sen. Ja. Så sätta igång och köra igen. Vad var det? Man klarade sig 3 veckor utan mat. Ja, det känns som jag skulle göra nu efter.